Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag tänkte jag att vi skulle göra en köttfärslimpa. Köttfärslimpan den ska ju tillagas i ugnen, vilket är perfekt då när man sedan ska koka potatis och göra gräddsåsen, eftersom att den sköter ju sig själv. Så till att börja med så tänkte jag sätta igång ugnen på 200 grader. Köttfärslimpan den ska då vara i ugnen i 40 minuter eller tills den har fått en innetemperatur på minst 72 grader. Vilken typ av köttfärs du väljer, det är helt upp till dig. Det går bra med blandfärs, nötkött, kycklingfärs, vad du nu känner för. Jag tänkte använda blandfärs i det här avsnittet. Det första jag kommer börja med det är faktiskt att förbereda för gräddsåsen. Jag tänkte fräsa på lite äpple och lök. Och sedan då hälla på lite vatten och fuskfond som jag brukar kalla det för. Och det här ska ändå sen reduceras ner också. Och under den tiden då kan man då förbereda för köttfärslimpan. Jag kan börja med att skära äpplet. Sedan dela löken. Jag tänkte bara använda en halv lök eftersom att tjejen inte är så förtjust i lök. Men den här halvan går till gräddsåsen och den här halvan den går till köttfärslimpan. I med en klick smör i kastrullen. Och i med lök och äpple. Sådär, nu har jag fått fräsa på lite grann så att det blir mjukt. Så, på med vatten. Och lite kallfond. Och nu får det reducera ner så att det ungefär blir en halv deciliter kvar. Medan vätskan håller på att reduceras så tänkte jag då förbereda för färsen. Och då har jag ungefär en halv deciliter ströbröd. Och så ska jag då använda ungefär en deciliter mjölk. Jag använder mjölk eftersom att jag tänkte använda blandfärs i det här receptet. Och blandfärsen innehåller ju mer fett. Det går jättebra att använda grädde också, men jag tycker att det blir för hög fetthalt. Men använder du nötfärs, vanlig köttfärs, då går det jättebra att använda grädden. Då får du jättefin smak. Så ska jag även ha lök. Och den här tänkte jag faktiskt fräsa på lite grann så man får av den här starka udden utav löksmaken. Och det som jag sa tidigare, tjejen hon är inte så jättefantastisk av just gul lök. Så att det här är perfekt att göra det med. In med ströbröd. Ungefär 1 deciliter mjölk. Så får det stå 10 minuter. I med en liten klick smör i stekpannan. I med löken. Så där, löken är klar. Då ska den bara ner i ströbrödsblandningen. Så tar vi ett ägg. Lite dijonsenap. En liten hemlighet. För att kunna få en lite djupare sälta så tänkte jag använda lite japansk soja. Lite grann, så. Och sen ner med blandfärsen. Salt. Och svartpeppar. Ordentligt. Sen är det bara ner med handen.
blanda och gräva. Så, nu börjar reduktionen bli klar. Nu är det inte så mycket kvar. Då kan vi hälla på grädden. Börjar med 3 deciliter ungefär. Så. Ska ni få koka upp. Köttfärssmeten, den är ju klar, så att det är bara fukta dina händer med lite vatten och då är det lättare att arbeta med den här smeten. Och så ska vi bara forma en limpa och lägga den i en ugnsfast form. In i ugnen ungefär 40 minuter, en innetemperatur på 72 grader. Sen är det klart. Tryck gärna till här med händerna så att du får en kompakt. Så att den håller ihop. Så. Köttfärslimpan är ju som sagt var i ugnen, så då kan vi koncentrera oss på att göra gräddsåsen och även börja koka potatisen. Men det är inte jättebråttom att börja koka potatisen heller. Den ska vara inne i 40 minuter där, köttfärslimpan. Sen när vi har tagit ut köttfärslimpan ska den gärna stå och vila ungefär 10 minuter så att den blir riktigt fast. Så att när du kanske har ungefär 20 minuter kvar utav köttfärslimpan, då kan man börja förbereda och börja koka potatisen, tycker jag. Nu ska vi göra gräddsås. Så där kanske. Lite sardellkräm, ungefär bara en tesked, inte för mycket för då kommer det börja smaka fisk om där. Men sardellkrämen, den förhöjer umami-karaktären. Det är väldigt mycket umami i sardell, men jag använder inte så mycket sardell, så då använder jag sardellkräm istället. Och sen kan vi ta lite svart vinbärsgelé. Det är typ 2 teskedar, så vi får lite sötma som vi svenskar gillar och har i våra såser. Nu ska det få koka upp lite grann så alla smaker binder sig. Eventuellt reda av såsen och så ska vi sila den och så lägger vi den i en annan kastrull. Som ni ser här så är såsen ganska tunn och detta är bara för att vi använder så kallad fuskbuljong och inte gjort en egen buljong, för då skulle den här ha tjocknat nästan av sig själv. Så då tar vi och gör en liten toppredning. Så det är vatten och majsstärkelse. 2 matskedar av varje. Så får det koka upp lite. Ska vi se om det blir tjockare. Annars häller vi på mer. Vi ser redan nu att den börjar bli lite tjockare. En matsked till. Eller lite till. Så. Tar vi fram en annan kastrull. Lägger på där. En fin maskesi. Så häller vi över såsen. Så pressar vi igenom alla godsakerna. Så vi får ut så mycket smak som möjligt. Lite mer soja. Lite mer grädde. Och då koka upp igen. Sådär, då är köttfärslimpan framtagen. Nu ska den bara vila. Potatisen, den står ju och kokar, den är snart klar. Sen ska det bara läggas upp och ätas.
Gräddsåsen kan ha blivit lite bättre, absolut. Inte den bästa jag gjort, men jag har ju väldigt bra recept också som finns i beskrivningen här nedanför och kommer säkert här i slutet på filmen också. Så jag vill i alla fall tacka i alla fall redan nu för att när jag kollar på den här filmen. Jag hoppas ni tyckte det här var riktigt kul och inspirerande. Gör tumme upp om ni gillar det här klippet. Glöm inte att prenumerera för att stödja den här kanalen, så syns vi säkert snart igen. Jag hoppas det i alla fall. Jag finns ju på Instagram, Andreas_kok, där jag lägger upp lite bilder då och då. Så tack för mig, hej då!